Han sträcker sig efter sitt vapen och drar det. Blam! Ett skott i bakhuvudet på honom. Jag gör en avrättning. Ja. Och sen går jag och hulkar i en buske. Det är nog kanske en av de första avrättningarna jag är med om. Varmt välkomna till andra sessionen av Twilight 2000. Vi har lite rekorder och spelare och av lite förklarliga skäl så kommer vi också ta in en ny spelare här. Okänd hittills. Välkommen Patrik! Hej! Känner ni varandra sedan tidigare? Om vi känner varandra sedan tidigare? Viktor, Frank och Patrik. Nej, jag vill inte påstå. Nej, det gör vi inte. Lite jag har faktiskt träffat Frank för väldigt, väldigt länge sedan. En gång i Jönköping på en sån här medeltids... Jag tyckte du såg bekant ut. Just för det. väldigt länge sedan. Ja, just det. Men du är Nässjö-snubbe, va? Ja, precis. Ja, just det. Då på den tiden. Lyckas jag placera dig. Så. Ja, det är inte illa för det var väldigt länge sedan. Ja. Men annars är du mer bråsnubbe nu, eller? Precis, sedan många år tillbaka. Jag tror ni har träffats inom livesammanhang annars. I alla fall svider man mig, tror jag. Ja, det borde vi. Jag tror vi sätter tag i den här, för vi har en lite kort session här, 2 timmar framför oss. Och gör lite recap för vad som hände sist här. Det är en del som har strukit med. Inte ni, än så länge, utan 3 stycken sovjeter här på bron. Om man tar upp den här. Ja, det är någon som zoomar in, vad bra. Ja, det är jag. Men så här ser scenen ut nu. Jag tror ni har tillgång till de flesta. Förutom Patrik då, som inte kommit med ändå sedan länge. Viktors karaktär här står ju framför, och Dirtman, det är de 2 här nu som är i fokus. De andra ligger ute i buskagen. Och ni har precis skjutit ner de här trupperna på andra sidan bron. Och det är regnet piskar och det är... Krutluften är väl i luften? Ja, regnet piskar ner fortfarande och det är fortfarande lite gryning. Det är inte fullt synligt allting. Så är scenen, och det här är sekunderna efter sista skottet avlossades. Och de har fallit omkull, alla de här sovjeterna. Jag kan väl ändå låsa upp det så att ni är fria och agera. Ni får väl säga vad ni vill företa er här. I den här bron. Ni skulle ju gå hit och hämta vatten för början. Jag ger order till Eikin, som ju nu inte är med och spelar, att han ska säkra bron från sitt håll därvid. Är allt klart där borta, Eikin? Jag ska bara kolla upp vad han är någonstans här. Ja, han är precis i söder där nere. Kan man pinga där? Här nere någonstans. Ja, där. Han gömde sig rätt bra. Ja. Okej. Ska ske. Jag gillar inte riktigt metaspelare. Ser inte jag. De kommer vara rätt dumma så länge jag kör. Vad sa du? Jag kan inte se namnet på de andra den här gången. Nej, det är bara ditt eget egentligen så du ska kunna se. Om du ser streamen. Just det. Henry! Ja. Spring fram och säkra jeepen. Yes. För du var inte, det var bara misstag att du var skadad, va? Du hade inte blivit skadad riktigt. Ja, nej, precis. Han var helt oskadad. Ja. Jag bara låtsades. Ni fick ett skott i fordonet däremot. Det träffades på hans ben och sånt där, och så var benen i fordonet. Det är hål i dörren eller någonting. Ja, precis. Jag springer med honom och hjälper till och säkra området. Du får gå runt där och vifta sådär coolt med geväret som du är så bra på. Ni kommer fram här så ligger de här ner. De är rätt utslagna. Det är en som håller på och kryper, och hans arm slutar vid armvecket och det sprutar blod. Det är rätt gedigen pöl med blod här. Är det bara en som tycks vara vid liv, eller? Det är väl han här, om jag kommer ihåg rätt. Han håller på och kryper iväg mot skogs. Men jag kliver efter honom och sätter en fot i ryggen på honom. Så att han inte ska kunna krypa längre. Han skriker svordomar på ryska.
Ja, vet jag om någon i vårat gäng kan ryska? Det borde vi ha hunnit. Ja. Det får ni berätta. Henry, vet du vad han säger? Nej, inte en aning. Hörde du, Pravda-killen här. Ta stanna. Så riktiga vapen mot honom. Jag håller pipan liksom i nacken på honom. Patrik? Ja. Ja. Du har engelska röster här utanför. Efter skottlossningen. Ja. Hallå? Någon där? Det hörs röster innanför jeepen här. Okej. Inne i jeepen? Jag kikar in genom ett fönster på jeepen. Ja, i baksätet så ligger någon person med huva och så är bakbunden. Vi har en fånge här, säger jag. Ja, men frigör honom då. Ja, Och se vad han vet om situationen. Ja, Under tiden så håller jag kängan rätt hårt i ryggen på den här skadade. Ser han ut att dö snart, eller hur ser det ut? Ja, han har förlorat en stor del av sitt blod. Det är nog en liter som ligger här i alla fall. Men går det för ur Svårt någonting att ur säga, honom? men det är gigantisk mängd blod blir ju liksom varje liter är ju, blir väldigt mycket när det rinner ut. Jag ska ta det till sjukvårdare. Berätta vart ni har eran post. Säger du på engelska till honom? Ja, jag kan ju inte ryska. Jag kan väl lite norska liksom. Han sträcker sig efter sitt vapen och drar det. Blam! Ett skott i bakhuvudet på honom. Jag gör en avrättning. Ja, Och sen du går behöver jag... inte slå för det är så pass point blank och rätt. Och sen går jag och hulkar i en buske. Det är nog kanske en av de första avrättningarna jag är med om. Du får en stress av det. Mm. För det är rätt traumatiskt. Det är i alla fall den första avrättningen som jag utför själv liksom. Ja, jag öppnar upp den här jeepen och kollar på fången. Du kollar på fången. Ja, det ligger en... Beskriv dig själv, Patrik. Dina kläder så. Mina kläder? Har du en uniform på dig eller inte? Nej, jag har inte uniform på mig. Men det är ändå... vad ska man säga? Anpassade kläder. Hur man ska beskriva det på ett bra sätt, men... ingen uniform, inga militärtecken rent så sett. Friluftskläder typ, eller? Ja, mer precis. Ja. Ja. Mm. Mer robust. Men inte overallkläder alltså, utan lite militäraktiga så, eller grönkläder fast civila precis. Grönkläder. Ja, civila grönkläder, där har vi ett bra ord. Mm. Ja, jag tar och sliter av huvan han hade på sig. Amerikan. Vem är du? Andrew. Jag hämtar mig lite och går däråt. Då kan jag slå på hans namn här. Vem är du? Andrew, jag är fånge. Som ni Var ser. kommer du ifrån? Var jag kommer ifrån? Ja. Jag är amerikan. Och vad tjänstgjorde du? Jag har varit med flera olika grupper. Du har inga tjänstetecken på dig? Nej, precis. Jag är inte soldat. Vad gör du här då? Det är inte Jag det smartaste stället att vara på som civil. Nej, och jag är inte civil. Jag jobbar för regeringen. Jag har en bild på honom. Har du identifikationspapper? Sök igenom honom. Jag är säker. Ja. Du är fortfarande bunden, eller?
Han är bakbunden med någon sipp. Vi hjälper dig upp och räcker dig lite vatten medan vi söker igenom dig och kollar igenom dina identifikationspapper. Skönt. Under tiden skickar jag någon av våra vänner som sitter i jeepen att söka igenom liken också efter dylika grejer. Typ identifikationspapper, ammunition, vapen, kartor, annat som vi kan ha nytta av för att navigera oss härifrån. Slå en recon, den som söker igenom. Jag kan slå en recon. Har du recon? Ja. Bra. Ja, ja, bra. Det är en radio här i bilen. Sovjetisk modell. Så är det lite papper på ryska med ordrar. Och så har de en vattenflaska var, det säger 3 stycken. Och de har varsin Kalashnikov och ett ammunition till den. Det är väldigt spartanskt. När du håller på att söka igenom, kan du slå en medical, är det väl vård, va? Ja. Ja, nej. Nej, du hittar inte mycket mer än det. Nej. Ja. Du gjorde förresten 3 skyddsmasker hittade du också. I bilen. Vi plockar skyddsmaskerna, vi plockar vapnen, ammunitionen, papperna, radion, var den fastmonterad eller lös? Ja, det sitter det går ju lossa om du vill det. Men vi behöver ett bilbatteri för den. Ja, nej, men vi plockar med oss den också. Ja, vi kör upp den andra bilen och lastar över det som är av värde. Jag tror du kan flytta på det här. Du jobbar för regeringen, sa du? Ja, precis. Vad har du för uppdrag? Hade du några identifikationspapper på dig när vi sökte igenom det? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Har jag det? Eller finns jag tror inte så, nej. Du har absolut inte identifikationspapper med dig. Vem är du då? Berätta varför vi inte ska skjuta dig på plats. Jag vill definitivt inte bli skjuten på plats. Vi är allierade. Jag jobbar lika mycket för er som jag jobbar för regeringen. Och hur ska vi kunna veta det? Hur vet vi att du inte är spion? Ja, utan papper kan det vara svårt att bevisa. Det är helt sant. Okej. Vilken bokstavssoppa tillhör du? Ursäkta? Vilken bokstavssoppa tillhör du? CIA. Okej. Då förstår jag att du inte kan säga rakt ut. Men du, tills vi vet vem du är så får du vara utan vapen. Det kan jag förstå. Och du sitter i framsätet och kör den här bilen, gör du? Jag sitter i bak... Nej, det gör du, Henry. Du sitter här i baksätet och bevakar honom. Och jag plockar med mig våran bil. Ja, okej, yes. Nej, det kanske är dumt. Den har ju bestyckning. Vi kör bara våran bil. Kan du köra, Andrew? Jag är nog inte riktigt i skick för det. Jag kollar igenom dig. Vad är det för fel på dig? Jag har inga skador, men sliten rent allmänt. Du, nu är det så här. Vi är precis mitt i skiten. Vi är alla slitna. Antingen hjälper du till och kör. Eller så stannar du här. Själv, obeväpnad, bland alla ryssar. Givetvis, jag hjälper er. Ja. Sätt dig bakom ratten. Ja. Går ni till er bil och kör, eller? Ja. Henry, ta kanonen. Yes. Vi förutsätter att alla är med nu om vi inte säger annat, okej? Det blir väldigt trångt, men det går ju, om det finns hjärterum går det att klämma in. Det blir inte så fullt trevligt att åka med såklart, men det bryr ni inte om man tar aktivera den här reskartan. Ja, okej, vi gör så här då. De som inte är med och spelar idag, de får åka i den andra bilen. Det är väl rimligt att vi har en följebil? Ja, det kan jag.
Verkar det finnas soppa i den eller? Ja. Det kan ju slå en D6. Ska jag göra det? Ja. Gör det. Hur många liter är kvar? Fråga? Ja. 4. Det är 4 liter. Ja, det är ju typ ingenstans. Ska vi slanga den här bilen och sitta trångt tycker ni? Ni har rätt många liter i er huvudjeep. Ja. Ja men ja. Henry, ta ett beslut. Vi slangar det nya och stoppar i den gamla. Och så sitter vi trångt. Ja, vi gör så. Vi fyller upp handwin så att den är fulltankad från den här nya. Och så trycker vi upp oss. Och sen drar vi då vidare enligt den här planen vi gjorde förra gången. Det vill säga nordväst, tror det var hit upp va? Nej, vänta nu. Dit här för mig. Ja, vi skulle kringgå dem. Ja, ni ser mig va? Där. Ja. Och sen därefter västerut, sydväst ner hit. Så vi drar väl hit först. Nordväst. Vi kanske måste... Ja, precis så ja. Och fyller på vatten då också eftersom det var det som var huvudsyftet med att åka till floden. Ja. De hade ju... fick ju 3 extra vattenkantiner där i alla fall. Så var det. Ska vi ta varsin då? Här Andrew, du har ju uppenbarligen haft det lite tufft så tar du lite vatten, det kan du behöva. Tack. Hur hamnar du... Ja, jag ska inte avbryta, fortsätt. Hur hamnar du som fånge hos de här nu då? Berätta. Jag var på egen hand och på väg att undersöka något och jag vet inte vad jag ska säga, men situationen är ju som den är ju väldigt annorlunda. Man kan säga som så här, vi har släppt all prestige här nu och delat med oss av all hemlighetsstämplad information för vi är mitt i skiten. Så upp med allt på bordet här nu. Ja, det är väl sant. Det är väl så mycket skit det kan bli det här. Alltså om det är så att du hamnar inför riksrätt så är det kanske det bästa scenariot, så att kör på nu. Jag vill se ett slag för körbil då från den nya Drew som kör bil här. Ja, jag kör denna i alla fall. Eller vem var det som... Ja, det kvittar ju vem som kör. Ja, det är väldigt stor skillnad vem som kör, vem som slår slaget. Kan du köra alls eller? Jag är inte så bra på det. Ja, men då slår jag för att köra. Då kör jag och så får Henry hålla ett vapen i närheten som han kan kasta till Andrew om det skiter sig. Men annars så bevakar du Andrew med tills vi vet vad han är för kuff. Yes. Och det säger jag såklart inte inför dig. Slå tror jag. Ja, det gick väl sådär. Sådär, vill du pressa det lite? Alltså berätta vad det är för terräng. Jag tänker inte pressa om det är någon väg och... Just det måste vi egentligen modifiera först innan vi står. Och det är för en tjomme. Ja, vad... Det är som ni sa där, det är... Skiten är så djup den bara kan bli, verkligen. Amen. Ja. Nej, vad ska jag säga? Alltså, vem jag är, det är ju kanske inte frånskilt från varför jag är här. Var är du född? Frågar jag, och så vet jag inte var jag själv är född. Du är väl född på en jävla bas, en jävla stans. Ja, men vilken bas liksom? Jag tror inte jag ens har skrivit det i min bakgrundsstory. Jag har nog inte skrivit det heller. Nej, hitta på något. Nej, jag är född i en bit utanför Phoenix. Ja, okej. Ett samhälle som heter Chandler. Ni åker på en väg. Jag bodde själv utanför Phoenix i 2 år när farsan tog över militärbasen utanför. Ni åker på en väg så ni får +3 på det här slaget. Så lägg till +3 på modifikationen och slå dem. För det fick ingen lycka där ändå egentligen. Okej.
Då behöver jag minst 6 på någon tärning för att det ska bli en lyckad. Så slå. Det blir 2 lyckade. Det är bättre. Det kommer fram en bit här, men så är det blockerat rätt mycket och uppsprängt. Det är en stor krater framför er mitt i vägen. Så ni måste vika av in på en skogsväg och då vill jag se ett tillslag. Visst. Klart du ska få ett slag i där. Och då blir det, vänta lite innan du slår nu då. Så kommer ni få -1 på det här slaget för att det är lite svårare terräng. Tack för det. Ja, men då pressar jag. Hörru du. Och se här. Då fick bilen en skada. Håll i er! Eller vad är det innebär? Ja. Vi kommer slå ett slag till här. Ser du? Jaha, var det tuffa strider innan du kom hit, eller? Ja, det har det varit. Hur hamnar du i det här? Den här trunken här borta? Jag var inte tillräckligt subtil. Ja, jag förstår. Vet du var dina närmsta finns, eller? Bilen börjar hosta och stannar till. Det låter inte alls bra. Är det någon som skulle kunna slå ett teknikslag och försöka få reda på vad det är som har hänt med bilen? Ja, jag har en teknik. Ja, men då får du gå ut och kolla på bilen. Ja. Kolla vad som har hänt. Yes. Ja, vet du vad din närmsta enhet finns, eller? Inte under de här omständigheterna, nej. Har du någon kännedom om omvärlden? Nu ska vi se. Väldigt lite, jag är rädd. Okej. Då är vi flera. Vi är på väg mot det största klustret vi tror finns, men vi har väl inga stora förhoppningar om att stöta på rätt, så vi tänker väl oss att ta det rätt försiktigt fram här. Låter som en vis strategi. Vad har du för militärträning? Jag har ju ingen militärträning i sig själv, men jag har en lång erfarenhet av vapen. Okej. Vilket vapen föredrar du om skiten slår till? Helst en revolver. Okej, det är bra. Då är det noterat. Hörru Henry, han vill ha en pistol om det händer något, en revolver. Han är väldigt upptagen med att kontrollera bilen. Har han krypit in under bilen, eller? Ja. Ja. Jag hjälper till. Bankar på allt och fick ta reda på. Jag hjälper till under tiden han håller på där och kollar så att det inte är någon läckande bränsle. Han försvann helt, eller? Ja, får se om han kommer tillbaka. Vi kan köra på så länge. Eller är det någon av er andra som vill göra slaget själva? Ni kan ju få plus från Henrys slag istället. Så kan du slå. Frågan är hur mycket han hade i teknik bara. Jag kan slå på fordon då. Får jag en hjälp av Henry? Ja, du får en tärning till. Ja. Eller plus ett modifikation. Plus ett, ja. Jag har spelat med tant. Ja, men det ser ju bra ut. Jag har ju full koll. Vad är det för fel på den? Oj. Jag försöker se lite cool ut. Om jag får använda en av framgångarna till att liksom låtsas som att det här är väl inga problem. Och så går jag ut och böjer mig ner och lokaliserar vad som är felet liksom. Plockar upp ett tuggummi och kastar upp i luften och stoppar in i munnen. Så, där ser du. Jag klickar upp. Det är smuts i bränslet, upptäcker ni. Det är det. Ja. Så ni behöver tömma ut allt bränsle för att ska få det att fungera igen. Hörru du, Andrew, kan du ta och rensa bränsleslangen här? Det verkar ha kommit in och skit i pumpen. Ja. Det måste varit ryssarnas fordon som har
Och du Henry, ser till att vakta honom så att han inte gör något dumt, säger jag lite diskret så. Inte för att du inte ska höra Andrew, men jag gör det ändå inte framför mitt i ansiktet på dig liksom. Och sen går jag och sätter mig i diket bredvid och kollar om jag har någon gammal chokladkaka jag kan ta en tugga av. Sådär, nu verkar jag komma tillbaka här. Ja, jag har satt dig på att vakta Andrew medan han lagar bränsleslangen. Okej. Och du får hjälpa honom med en tärning där då, eftersom du också kan teknik. Ja. Andrew, hur går det? Ska jag slå teknik? Har du satt honom på att laga bränsleslangen? Bränsleslangen har ju inte gått sönder, utan det är, ni måste tömma den här på bränsle först. Aha. Ja, han ska åtgärda det. Okej, då sätter ni igång och gör det. Det kommer ta ett bra tag. Vad gör ni andra under tiden? Det behöver inte jag har precis berättat berättat att jag sitter i dikesreden och käkar choklad. Käka choklad? Inte för att vara sån, men den här bränslet, även om det inte går att använda till fordonet, så går det kanske att använda till annat. Ska ni ha några dunkar som ni ska spara i? Alltså hur långt är det tillbaka till den andra bilen? Var det 1 kilometer varje ruta eller var det 1 mil? 10 kilometer varje sån här. Det är 1 mil varje sån här. Så det är en halv mil ner till bron då. Är min uppfattning att det är 1 mil eller att det är en halv mil? För det är ju rätt stor skillnad. Till bron alltså. Det är en halv mil kan vi säga. Då gör vi så här. För vi hade ju massor av bränsle på våran hummer va? På våran hummer som jag kallar för cancer. Mm. Är det någon av de dunkarna som börjar bli lite semitomma? Slå en tärning. Ja. Nej. Då är det nog inte så mycket vi kan göra med den här gamla bensinen. Hur många liter är det som vi måste göra oss av med? Vad står mätaren på? Shit, vad är en full tank på en sån här? Det var ju rätt... Nej, ni har ju kört rätt mycket. Säg att det är en halv tank på den här. Hade vi inte en aktör där? Cancer Humvee. Bränsletank 95. Så det är 40 liter som vi eventuellt måste... det är mycket 40 liter. Det tar vi oss rätt långt på. Ja, nej, det är... Vi går ihop alla 3 och letar upp något samhälle som finns i närheten eller någon gård eller liknande. Den här vägen, vad är det för, hur stor är den vi vek av på? Verkar det vara liksom så att den leder till en beboning eller vad? Se upp. Nej, men det här nu just du befinner er mitt i, det är skogsväg det här som ni är tvungna att vika av på. Det kanske är lite mindre men det samhällen och sånt. Skumt. Mindre än Köping. Men alltså, men är det liksom en skogsväg som i en grusväg till bostadsområde eller är det liksom så här någon skogshuggargubbe som har gjort det för att komma åt och hugga ner träd liksom? Det är ju skillnad. Ja, det är en grusad väg så att det är väl ändå lite, det är inte bara en ren skogsväg. Var det någon av er som kommer ihåg ifall det var någon skylt här borta? Som visade att det har varit boning här i närheten. Precis när vi svängde. Nej, jag såg ingen. Vi gör så här. Om det är okej för spelledaren att vi lämnar våra kompanjoner i Humveen och sen går vi 3 vidare och letar efter någon byggnad eller någonting där det kan finnas någon bensindunk. Ja, den här vägen måste vi kan ju inte bara tömma 40 liter rakt ut. Vi kommer ju behöva den bensinen eller den dieseln. Det kommer nog du avbryter Drew sin planering och tömma tanken. Japp. Ja. Japp. Men vad var det för... Jag har hängt med innan. Vad var det för problem med tanken? Smutsigt bränsle. Smutsigt bränsle? Okej. Så filtret då var helt igenklockat. Måste varit. I sappen stod det att man skulle tömma bränslet. Så är det okej för spelledaren att vi lämnar våra kamrater och vakta då blir det... Så vi fortsätter ut med vägen och... Då slår ni en scrounge. En scrounge. Där, scrounging. Då är det survival såklart. Det är överlevnaden slår.
Och antal successer är antal slag ni får då på det här scrounge-taget. Okej. Överlevnad har vi ingenting i. Då får ni hjälpas åt så får ni modifikationer på... Men har Andrew överlevnad? Men ni har, ni har alltid en grundchans för ni har grundkunskap också om ni klickar på... Ja. Yeah. Sen jag har ju tur att den är på min bästa grundkunskap i alla fall. Så alla ska slå? Ja, men ni får köra var sitt slag vardera då. Köra på. Jag hittar inte om det är sånt som ni måste göra tillsammans eller inte. Yes. Skulle vi ha någon mod på den? Inte? Nej. Nej, kör ett rakt survival så länge. Jag lyckas. Bra. Ja. Jag dubbellyckas. Härligt. Och en till lyckad. Sådär. Frank först då ska vi se. Vem behöver överleva när man är smart? Så är det. Känns som vi dammsuger skogen på alla survival-grejer som finns. Du hittar ett järnrör. Med ett tryskt järnrör slår man värd med häpnad. Viktor då som... Ett järnrör. Då ska jag ha det här till... Ja, jag kan ha det som... Ja, det är väl bra närstridsvapen annars. Ja. Du kan steppa över det där. Med automatvapen grejer. Jag vet inte om jag kommer ta fram ett järnrör. Du kan ju ha det till en bång. Ja. Kan ha det till... Ja, jag kan göra en bomb, ja. Slå en T6. En rörbomb. Ska jag slå en T6? Yes. Slår jag... 5. Du hittar 5 ransoner konserver som ligger slängt i vägen här. Ja, nice. Ja, det är väldigt bra. Ja. Och sen så hittar du ett tv-spel. Det var också någon har dumpat. Där ligger ett flak, en sån här en kärra här med konserverna och en Sega Master System måste vara eller Mega Drive på den här tiden. Ja, det kan vi säkert nytta av. Vi har mer mat i alla fall, det är bra. Och så var det en sista, vem var den tredje? Det är jag. Du, ja. Snabbkaffe. Slå en T6, hur många portioner snabbkaffe? 3. Allt vi behöver för dagen. Mat och kaffe. Men inget riktigt som kan användas som, om ni inte, inget större som du kan fylla med bränsle. Nähä. Det var inte så bra. Slå en recon nu när ni går här. Kan ni göra allihop? Spaning. Det gick åt helvete för mig. Jag pressar då. Jag tror jag pressar jag också. Fast du har ju misslyckats så det kanske inte är så smart. Ja, det blir skit. Då tar ni en skada, men det lyckas i alla fall. Vem var det som lyckades se i chatten här? Det var... Jag skiter i pressar. Alla står du märker någonting lite längre bort, en glänta in i skogen här från vägen. Det är massa fåglar som har samlats i himlen. Följer ni fågeln? Jag har inte sett något än så jag väntar på att någon säger något. Vem var det som... vem var det som lyckades? Det var jag, okej. Ja. Yes. Jag ser Dirtman, jag ser ett fågel här borta. De verkar bete sig lite lustigt. Smyg bort försiktigt och kolla vad det kan bero på. Ja. Vi är bakom dig. Ja. Vi är 25 meter bakom dig. Ja, nej, men jag smyger bort. Det är där fåglarna håller på. Ja, det är en massa fåglar som väsnas och flyger runt här. Och när ni kommer fram så ser ni att det är någonting som hänger ner från träden här. Det verkar vara en person som hänger där. Det ser ut att vara en misslyckad pilot. Ja, den hänger i fallskärm. Ja.
Vilken nationalitet verkar han ha? Är det rysk eller NATO-uniform? Slå ett slag. Jag? Ja, en T6 bara. Det är en NATO-uniform. Hur högt upp kan han hänga i trädet? Nej, han hänger en bra bit upp. Kanske 3-4 meter ovanför er. Går det klättra upp till han? Ja, det kan vi försöka. Det beror på fast... Jag hjälper Ja, det Henry. gör Eller Andrew, hjälp Henry upp. Ja, det kan jag göra. Ska jag slå ett rörlighet och sånt då, eller? Mm. Hjälp till Det är något bra slag. Nix. Men du fick plussa du på för att de hjälper till dig? Nej, det gjorde jag inte. Ja, plussa på. Jag hjälper till båda två, eller? +2 på det här slaget. Ja, visst. När jag märker att Andrew inte hjälper honom så bra så går jag fram och puttar honom i rumpan också. Ja, en. du kommer upp. Har du en kniv? Ja. Skär du ner honom bara rakt av? Eller passa på att göra någonting här uppe? Hur pass hårt intrasslad är han? Han har fått runt halsen också, det här repet. Ja. Men hur pass hårt intrasslad är fallskärmen i... Ska du försöka spänna loss det först? Det är nog lite en bit ut så att det är lite jag vill bara se bobbigt. hur mycket av det jag kan rädda som möjligt. Fallskärmen i sig? Ja, allt är nyttigt. Kan man använda fallskärmen och filtrera bensinen med? Ja, den är väl lite för tung för det. Men om vi tar flera lager då? Det går säkert. Men jag försöker få ner så mycket som möjligt utav fallskärmen eller först skära ner piloten och sen försöka få ner så mycket som möjligt av fallskärmen. Slå någon... vad finns det för olika saker att välja på? Smidighet, ja men det är rörlighet. Slå en rörlighet. Nej, du måste nog kappa av det. Du lyckas inte reda ut det. Nej. Det är ingen små yxa, kan vi ta det in hela trädet? Nej, jag har en granat men jag har inte lust att lägga den på fälla träd. Känns som en dålig idé. Om vi ska få det i väl gott skick också så kan det lite bäst. Men jag fick ner piloten i alla fall. Ja, han dunsar ner. Jag Han känner verkar ha lite varit rätt. Utan att använda en medical roll så kan ni ändå bedöma att han har hängt där ett tag. Ett bra tag. Kan jag se att som jag har en bakgrund inom flygvapnet, kan jag se var han kommer ifrån och sådär eller? Ja, det är en amerikansk pilot. Ögonen är utblickade och han är rätt sargad från fåglarna där. Och det är rätt kraftigt att se det för er och det stinker rätt rejält. Så att, ni tar en stress. Samla ihop sten här nu och gör en tillfällig grav åt den. Tar jag en stress också? Ja, alla tar en stress och ni markerar det. Glöm inte plocka dogtaggen. Nej, precis. Och vi söker igenom hans uniform såklart. Har han någonting på sig som är i bättre skick än det vi har? Är det något som man kan salvagea? Han borde ju ha en hyfsat färsk karta på sig. Det beror på hur länge han har hängt här. Han luktade ju illa så det... Ja, men piloten brukar ju ha en karta i en ficka på benet. Jag tar och rullar lite själv här. Sen borde han ha en nödradio på sig också. Om man inte helt och hållet har... Han har en karta, en kopia av en Battlelord som ni hade faktiskt. Vi kan ha en nyhet för dig, Drew. Du har nog inte sett den kartan innan. Du märker i alla fall att vi verkar inte ta så stor notis om innehållet i den här, att den är secret liksom. Vi verkar... Nej, men kriget är mer eller mindre över och det finns ju ingen ledning. Men han har en kniv med sig också. Och dogtaggen då. Just det. Jag tar dogtaggen. Är det någon som behöver kniven eller? Nej. Nej, jag kan ta den. Tar du den? Ja. Kom ihåg att lämna den ena dogtaggen på han. Och står med den ena. Ja, självklart. Du behöver inte berätta för mig. Nej, jag bara... Nej.
Vem är det som har befäl här egentligen? Det är bara så alla är med på samma sida. Det är bra. Du, vi gör en temporär grav. Vi lägger inte jättemycket, men eftersom han är från flygvapnet och är amerikan så lägger vi lite energi på att plocka ihop lite sten här och göra en tillfällig grav så att inte fåglarna pickar ur honom mer. Eller något annat. Ja. Men vi lägger ingen jätteenergi. Vi liksom står inte och gräver eller sådär, utan vi gör en temporär grav bara. Och sen så noterar vi hans plats på kartan. Och ger oss vidare. Vi måste ju som sagt få ordning på den här bilen liksom. Vi tar en lov sydväst då i den rutan där vid, så att vi, eller ja, nu gick vi hit va? Där jag är. Norr om bilen. Ja, så vi går in i den zonen. Den som det är uppe vid nu. Ja, vi går upp dit och försöker att salvagea bensindunk där. Annars, om vi inte hittar där så går vi den vägen. Och hittar vi inte där så ger vi upp och häller ut bensinen. Vänta lite, jag måste bara dra. Ni går vidare så är det ett gäng sandsäckar här längs den här grusvägen. Jag vill att ni slår en recon. Är vi i rutan norr om nu då, eller? Ja. Okej. Recon. En lyckad. En lyckad. Ni som lyckas hugger tag i en sistingen här. Man och Henry och suger tag på Drew för att de ser någonting. Det är någon blockad här framme på vägen längre fram. Med sandsäckar. De blockerar vägen alltså. Ser vi några fiender? Henry, you know the drill. Ja, du går före, vi följer efter 25 meter bakom. Lämna över en revolver till... lämna över Drews revolver så han har den nu. Sen går jag bakom Drew hela tiden. Ifall han ställer till med några bekymmer. Jag vet ju inte riktigt vem han är än. Nej, jag har full förståelse. Jag tror inte riktigt med mig någon av de akorna vi hittade. För annars var ju bara min lilla pistol. Nej men jag sa till dig att ta med hans, så det tror jag du gjorde. Ni går upp så de ser, eller? Nej. Eller hur tolkar jag Frank? Jag sa till Henry, you know the drill. Smyg fram och vi så vet du att vi följer efter 25 meter bakom. Okej. Så ja, vi följer efter. Då får ni slå där han går. En ambush då. Så jag ska... Eller, ja. Om ni ska ambusha eller ska ni säga nej, ni får nu ställt först kanske. Ja. Kan jag tänka mig en... Jag tänker att vi får plus som går bakom, eller? Eftersom vi går 25 meter bakom. Är det något plus för väder? Eller står... Eller ljus? Plus väder. Jag är helt oblivious i det här systemet. Ambush här. Vi kör en simpel variant bara av att slå en recon. Okej, precis. Det står spaning. Okay. Bara Victor eller alla? Och det är ett challenge roll. Liksom, de kommer slå för att försöka upptäcka er. Ja. Alla som ska krypa närmare där får ju slå så att de inte blir upptäckta. Ska vi slå... Men vi som kryper 25 meter bakom, får vi plus? Nej, det är bara att ni får effekten senare då eftersom det kommer lite efteråt. Skulle vi slå spaning eller skulle vi slå... Ni ska slå recon. Ja. Spaning, okej. Spaning, precis. Ja. En lyckad. En lyckad. Och alla slår du också där. Du är ingen lyckad. Alltså den här jävla trattskallen vi har hittat här nu. Har han fortfarande huvan över ögonen eller? Ja, man kan tro det. Kanske är det dags att ta upp en karta här för... Men man kunde pressa också, va? Ja, du kan pressa. Vill du göra? Är det värt kanske? Ja, det är värt. Jag tycker... Den här situationen är det värt. Ja. Då klickar jag bara på pressa. Precis. Ja. Yes. Ja.
Ja, men du lyckas där. Allting hänger på om någon kommer upptäcka eller inte. Ja. Så att jag tar upp en karta här. Du är mest van att jobba i stan, märker jag. Ja, uppenbarligen. Nice. Ska man dra upp lite barrikader? Nej, har man ingen med rakväg här. Vi får ta den här. Då har man barrikad längre fram där och så kan vi släppa in era karaktärer här. Ni kryper ut i skogen här då. Nej, det var en dålig karta. Det är väl en jättebra karta, kör nu. Var kommer ni ifrån då? På det här? Om barrikaden är här uppe så kommer väl typ härifrån eller här. För ni har gått längs vägen tänker jag. Ja, men då kommer vi härifrån. Ja, då är det svårt för dem att inte upptäcka det, tänker jag, på den kartan. Ja, i och för sig. Kommer vi härifrån, då är det ju i den skogen vi smyger. Ja, det är det jag tänkte. Och det är inte så mycket buskage att gömma sig med där. Men jag släpper in er så får ni välja själva här. Jag försökte lite fult kolla om jag kunde se Baus Ovra och se vad det var för nationalitet, men det gick inte. Nej. Så jag har fixat lite falluckor sedan innan. Men om ser man ska vara lite snygg här och lägga upp barrikad också, eller för ni orkar bry er om sånt. Spred ut det, placera ut er så länge vad ni tänker att ni är och hur långt ni har hunnit smyga, vad ni vill komma till. Vad planen är. Alltså jag tänker att det är väl egentligen bara Viktor som behöver säga var han är 25 meter framför oss. Så, och vi är kvar i den här busken här bak. Ja, Henry, du märker ju att vi stannar kvar där i busken och avvaktar någon slags tecken på om det är fiender eller vänner. Yes. Vad ser jag bakom barrikaden? Ni ser att det är 6 pers i alla fall. De döljer sig inte riktigt här. De har lite slitna kläder. Det verkar inte vara militärkläder de har på sig. Det varierade civila kläder de har på sig. Del har jägarkläder på sig. Andrew, du har ett uppdrag där. Du går upp på vägen och går fram till dem och talar med dem. Vi ligger här och är beredda att frita dig om det är någonting. Okej. Man kan ju rita. Skriv till verket. Jag smyger upp mot jag ritar Henry lite där. fint här. Så. Och så gör jag ett roll för dem då. Gemensamt roll då för att upptäcka er. Ja, jag börjar ju gå fram här. Ja, det börjar hojta efter er. Hallå där! Och så viner ett skott jämte er. Har du pennorna? Hallå! Ja, vi ligger och trycker i buskarna fortfarande. Kom ut och visa er! Ropar de på engelska. Det är omöjligt för dem att inte se er uniformen. Verkar de ropa mot buskaget eller mot mig? Ja, de verkar sett er alla. Aha. Stanna Henry. Ja, allihop, kom ut! Kom med. Vi har gott om piper som hittar på er. Hej på er grabbar! Kul att se lite vänner här omkring. Verkar de bryta på något annat språk eller verkar de vara native English eller swinglish, scandinavish? Det verkar vara lite swinglish. Hej på er! Kul att se vänner här. Kryper du över den här barrikaden eller? Nej, det stannar framför. Ja, stanna här. De hejdar er innan ni kommer så nära. Oj. Jag ville bara att ni skulle komma ut. Stanna där. Släpp era vapen. Ta det lugnt grabbar. Ta det lugnt. Släpp vapnen. Ja. Jag lägger ner vapnet vid fötterna. Varför smyger ni buskagen för? Vi har hamnat här ute i skiten utan vänner så vi är tvungna att ta det rätt försiktigt. Vi visste inte om ni var fiender eller vänner. Du får väl make a roll här. För det är ett rätt viktigt slag. Du trycker på övertalning så får du bonus av din karisma. Jag tar fram stomatoleendet och ja men tjena grabbar. Vi är
i lite nöd och tänkte ansluta oss till vänner. Är det ni, eller? Slå ett eget slag här. Vet du, så sträcker jag fram mitt stomatolpaket och frågar om de vill ha en. Han var inte så slug på det här, så det var ju tur för er. Kanske så att det bara var en tärning. De snackar sig lite. Det är ett par som siktar på er fortfarande. De andra går upp i grupp och börjar diskutera lite. Ja, men de som siktar på mig bjuder jag på stomatol då. Går du fram mot barrikaden? Nej, jag sträcker fram handen. Jag sträcker fram handen med stomatolpaket och frågar om de vill ha liksom. Det börjar rinna lite i mungipan på den ena. Han viftar fram det lite försiktigt så här medan man håller på att diskutera. Jag tar något halvt steg fram och lutar mig fram liksom, så att han kan sträcka sig efter ett tuggummi. Nu vet inte jag hur stomatol ser ut, men jag tänker att det är sån här rems-tuggummi, du vet, som man har i folie liksom. Ja, jag bjuder på den, men jag tror inte du har det normalt, men ja, du har det nu eftersom du ändå spelar på det. Men han ser glad ut och han bryr sig inte om att du står kvar där om du inte vill backa. De andra, efter en snabb liten diskussion där, så vad är ett ärende här? Vi tänkte mest överleva, om jag ska välja. Försöka hitta vänner att ansluta oss till. Och som sagt, vi hoppas väl att det är ni. Ja, vi har tyvärr för många munnar och mättar som där. Men vi skulle behöva lite pant här för att passera, tycker jag. En tullavgift. Jag har precis givit din kompis här ett tuggummi. Det är väl ungefär vad vi har. Vi kan inte låta alla passera hur som helst, framförallt inte militär. Ja, vad hade du tänkt dig då? Ja, är det tuggummi du tuggar på där, Frans? Ja, skulle man kunna få hela förpackningen av det där tuggummit så kanske vi kan se mellan fingrarna. Hela paketet? Vänta, jag vill rädda varsin idag, så att jag vill gärna rädda varsin åt oss, för det är typ det enda vi har att tugga. Vi har inte ätit på 2 dagar. Ni ser inte särskilt undernärda ut. Men vi kanske kan hjälpa er med någonting istället. Ja, vad skulle det vara? Om ni råkar ha bränsle så kan jag hjälpa er med alkohol. Förlåt? Om ni råkar ha bränsle så kan jag hjälpa er med alkohol. Hjälpa oss med alkohol? Hur menar du då? Du vill alkohol med användning som bränsle? Ja, jo, det kanske ni gör. Men jag menar, ni kan ju få mer att dricka. Hur mycket har ni? 40 liter ungefär. Nu snackar du. Ja, 40 liter känns väl helt rimligt för att ni ska passera. Ni råkar inte ha några dunkar. Det kan vi nog skramla fram. Perfekt. Vi höll på att komma undan med ett paket Stimorol. Och du ger bort 40 liter bensin. Det är smutsig bensin. Det kan man få. Jag säger du inte det öppet, antar jag, eller? Nej. Ja. Nej, det var inte riktigt så jag tänkte. Jag tänkte vi tar dunken och sticker. Ja, det också. Ja, vi kan nog hämta dunkar. Men var är bränslet? Det är en bit bak, är jag rädd. Så det är en bit att gå för oss. Okej, men fixar ni dunkarna så kan vi göra det. Om ni har bränsle. Annars kan vi köra en jeep och hämta det. Det blir väldigt tungt att bara 40 liter dunkar till fots, tänker jag. Vi kan åka och hämta det åt er. 40 liter är väl ingenting för 3 starka karlar. Det är hiva hit dunkarna, så kommer vi väl hit fort på dem. Ja. Och så ler jag. Och så kastar över hela stomatolpaketet till han som verkar vara... Det gör det då. Ja, då ska de få både bensin och stomatol. Ja, men vad fan. Jag vill ju ha deras förtroende. Jag är glitchkillen. Jag vill ju att de ska känna att vi är pålitliga liksom. Friendly. Ja. De hade så lågt i karisman ändå, så att de jag tycker låter bara bra, men ändå ett väldigt bra tillfälle, så att de här kan vi blåsa här. Så att vi ger dem dunkar, så får vi tuggummi under tiden.
Kom tillbaka snabbt. Ja, det ska vi göra. Givetvis. Vi plockar varsin dunk eller 2 då och kilar ut med vägen då. Tillbaka. Nej, det är såklart. Ja, givetvis. Men är det rimligt att de har 5 eller 10-20 liter stunkar eller vad? Ja, det brukar man väl ha på landet så. Ja. Ja, ni har ett par sådana dunkar var och så. Men lite fråga när vi är här, alltså medan vi står där och väntar på att de pratar ihop sig och sådär. Har vi, alltså vad ser vi liksom? Har de någon fortifikation i närheten? Ligger det något samhälle i närheten? Alltså vad kan vi utläsa? Det är tätare skogen det här, men det är ju massa skyltar på svenska med olika ortsnamn och sånt. Och det finns små villor längs vägen. Det är ju inte helt ute i skogen det här. Det är ju... Så det verkar vara någon bygarde liksom, eller? Ja. Men det verkar inte vara något hemvärn. Det är mycket mer ruinerat. Alltså, stor del av villan är passerar förbi nedbrända. Ja. Och rätt mycket slitet och det är mycket barrikader överallt och mycket söndersprängda vägar. Och ni hade tur att hitta en hel bro nyss innan. Ja, just det. Men har de så här jaktgevär och sånt eller har de militär? Det är jaktgevär. Ja, så det är liksom svenska bönder liksom. Ja, eller kanske. Det är lite civila, blandade civila kläder och jägarkläder. Lite skurkaktiga ändå. Fast det är väl naturligt. Det kan väl inte vara helt främmande. Men hörni, häng med nu då. Ta med era dunkar. Yep. Nu är de ju tomma så nu är det ju lätt att gå. Ja, ni behöver inte dra tillbaka sig hela vägen här. Vad gör ni när ni kommer tillbaka till bilen? Nej, men vi tömmer ju bilen på bränslet och sen drar vi ju åt sydväst istället då. Vi tänker ju inte åka dit och lämna av 40 liter bensin. Men ni kommer inte tillbaka hit, jag kan ta bort det här scenen eller? Nej, de där bönderna vill vi ju inte mucka med. De hade ju vapen, de var ju många. Finns ingen anledning att ge sig på lokalbefolkningen. Vi har ju en plan och den är ju att ta oss till mera vänligt inställda personer västerut. Mm. Nu börjar det bli skymning i alla fall då. Det är dags att tänka på. Då kör vi väl in under i en tät skogsdunge där och gör upp ett litet läger. Ja, då är det någon som får slå överlevnad för att göra lägerelden här. Ja, en bit bort från vägen så att inte de här tjommarna hittar oss. För de lär ju hitta i skogen, tänker jag. Mm. Slå den som kör bil då. Hur väl ni placerar bilen i en skogsdunge och hur väl ni döljer den. Det blir ingen misshapp, blir det inte. Nästa steg är väl överlevnad, känns som. Borde egentligen varit minus ett på det slaget, men ni lyckas. Det är inget problem med det. Vem gör upp elden här nu? Eller gör ordning i lägret? Ja. Är det någon som basar för det? Jag har ingenting i överlevnad. Inte jag eller? Men med... Det ingen som har någonting i överlevnad. Men jag är svag. Ja, det hade ju de andra. Ja, men det går fortfarande att trycka den även om man inte har överlevnad. Ja. Men jag är smart. Är det någon som har hög intelligens? Ja. Ja, då är det du som är överlevnadssnubbe. Jag såg ju Aiken gjorde innan så det lyckades. Ja. Det bara härma. Mm. Ja. Ja, men det går man bra. slår de här stenarna mot varandra så börjar det brinna. Precis. Och det är väl den som gör det som lagar maten där också, värmer de här konserverna ni har. Ja. Så då får ni ticka av då. Det här är gått en till dag. Så ticka av en ranson vatten och en ranson mat var. Men jag antar att jag inte har det. Du fick ju vatten. Ja, just det. Du fick ju vatten. Och vi hittade ju konserver. Hur många konserver hittade du? Vi hittade 5. Ja, då har vi ju varsin vatten och varsin mat klart där. Du har en ryggsäck med ransonerna där. Vi kan säga att det var de som ni lotade från bilen där också då. Dina ransoner. De låg där i en ryggsäck. För det är så att du har 6 ransoner och 2 ransoner vatten där på dig. Yeah. Ja, men då tar vi konserverna först då.
Ja, det gör vi. Se om det är hundmat eller om det är ravioli. Eller bara... Det här är lite inför natten här nu. Det har varit mycket som hänt idag. Ni hinner inte riktigt sortera tankarna så att det kan sänka stressnivån än. Det är fortfarande väldigt aktuellt, alla händelserna. Och ni har mycket starka scener som har etsat sig fast på hornhinnan för er. Framförallt den här avlidna, kadaverätna fallskärmsjägaren och avrättningen på bron där då. Men ni får försöka samla er här. Ni kan väl berätta lite läger, historier och sånt och diskutera ihop. Hur brukar ni ta det inom kompaniet och inom divisionen innan? Hur försökte ni hantera? Ni höll på att ge upp tidigare som jag sa. Men för att hitta någon ljusglimt i det hela så måste man ändå blicka framåt och försöka bearbeta det som varit på något sätt. Jag har ju lärt mig på officershögskolan att man ska låta mannarna prata fritt. Så jag försöker då liksom sätta mig ett litet steg bredvid så att de andra kan prata av sig. Mm. Men jag lyssnar noggrant på allas ångest och berättelser eller glädjeanekdoter. Ja, man försöker väl prata om någonting och komma ifrån just det som har hänt och allting. Dra någon historia om någon jakt som man har gjort hemma utanför Phoenix. Ett område. Det är väl mest öken för all del. Kanske skjuter prärievargar eller någonting. Ja, precis. Förlåt. Kanske inte var... Ja. Ni får slå en recon. Vem var det som höll lägervakt? Vi har inte kommit så långt än så att det är dags att lägga sig, så vi har inte gjort upp det. Ja, då kan ni slå en recon allihop. En spaning. Det var Henry som gjorde elden. Recon. Yep. 2. Ja, jag bortsar. Jag antar att de andra skriker till. Jag verkar ha skjutit bort där. Jag sitter nog sover när de andra börjar härja. Ja, det börjar brinna. De här symbolerna på korten, det är vad det inträffar. Det här är ju lägereldssymbol liksom, och det händer i skogen. Det var kanske maximalt oflyt för att kunna vila ut för natten i alla fall. Men det börjar brinna just där och ni får göra en survival roll för att hitta en väg ut. För att det börjar omringa i den här skogsbranden. Ja, nej. Men det räcker kanske att någon hittar. Ni hann väl inte ens slå upp läge först? Jag ska inte slå på att köra bilen då? Nej. Ja, survival behövs för att kunna hitta vägen ut först. Ja, nej, det går inte så bra för oss. Det är ingen som pushar heller? Den som kan pusha är Patrik. Okej, ja, men jag gör det. Jag pushar. Oj. Nice. If successful, no further travel this shift. If the roll fails, the path forward is blocked for the next shift too. Okej. Ja, ni lyckas hålla er undan skogsbranden, tolkar jag det som, eller? Ja, det är bra. Så ni hittar en plats som ni kanske vågar stå eller till ån. Förlåt, vad sa du? Det var inte så långt till ån, så jag tänker att vi kanske har slagit läger ganska nära den så att vi har en liten skyddad vik där. Så att det brinner på andra sidan ån då. Ja, men jag tolkar ändå survival to get needed to find a way past. Så att ni färdas förbi den här skogsbranden till ån då, som du säger. Logiskt är väl att placera er på andra sidan ån eller för att känna er lite säkrare. Eller vad gör ni? Ja, men det låter... Kan du ge oss kartan? Jag har inte sett upp kartan här. Nej, men jag tänker att vi är väl... Vi stötte på dem i den zonen, va? Ja.
Det är väl rimligt att vi är här nere då? Eller? Ja. Vi sa ju att vi skulle ta oss en bit ifrån dem. Så det är väl rimligt att vi har tagit oss över den här vägen. Så vi är väl här nere i nära ån här nu. Jämte kraten där då. Kraten var ju här. Nej, men det var vid vägen därför det avbrytning kunde inte köra vidare på vägen. Du tvungen att åka in i skogen. Ja, just det. Så om kraten är här någonstans så har vi väl åkt ner hit liksom för att vara i skydd. Ja. Yes. Det är ju lite grön dunge här nere så vi kanske har slagit läger här nere i något tätare buskage så ingen ska se oss från vägen på något håll liksom. Yes. Men då är det upplagt för ett läger. Även ifall ni känner att ni är lite mer oroliga än tidigare på grund av skogsbranden. Vem är det som håller första lägervakten? Eldvakten. Det är ju Drew är det ju som börjar. Ja, jag kan definitivt. Litar ni på honom och vara eldvakt själv? Han har blivit en del av gänget direkt. Litar ni så mycket på en ny person så att han... Helt klart. Han tvekade inte att gå fram till de här muscherna så att nu är han med oss. Alltså, vi har inte så mycket val här ute. Nu gäller det att hålla ihop med landsmän. Vad pratar du för dialekt, Drew? Eftersom... Ja, du pratar amerikanska? Jajamensan. Ja, visst. Ja, men då är du pålitlig. Yes, man box. fejkar inte en Arizona-dialekt liksom. Nej, jag menar det. Men det är väl läge att avrunda här. Hur känner nu andra spelpasset? Har det funkat balans och vi försöker få till lite mer spel? Jag är bara spännande. Jag tycker det är roligt. Det är rätt roligt att explora framåt så här i nya zoner tycker jag. Det känns bra. Ja, det här verkar ju vara ett intressant system, definitivt. Det känns som att vad som helst kan hända. Ja. Helt klart. Drew är väldigt förtegen. Du har inte berättat allt för mycket om dig själv heller och ditt uppdrag. Nej, precis. Han är lite försiktig. Och se om det öppnar upp dig. Ja, precis. Det kanske är så att vi under kvällen här vid lägerelden pumpar dig lite på information med vad du är för en och sådär. Så jag tänker att om du inte ger ett bra intryck så kanske det är så att vi inte låter dig sitta på vakt. Vi har fortfarande kvar huvan. Kan du slå ett charisma roll mot oss eller? Jag kan göra det. Jag gör det. Får vi se om du är en pålitlig tjomme. Jag är ju bra på att övertala, men jag kan slå karisma. Ja, gör vad du vill. Gör vad du vill enligt spelledaren. Litar vi på dem, spelledaren? Ja, det får ni avgöra själva helt och hållet. Men tack för mig. Det var intressant. Ja. Man sätter sig in lite mer. Får man lite rullians på det så kanske man får lite mer vana så att det rullar snabbare och slipper för mig i alla fall. Det har mest varit regelletad hela tiden. Ja. Och utveckla storyn också. Det är väl viktigaste för min del. Det känns som att det blir intressant som spelledare att man har något historieberättande gäller. Och inte bara bli regellösare. Men det är roligt. Vi får tillökning med en kvinnlig karaktär nästa vecka. Men det kan vi reda ut praktiska av efter streamen här. Så jag tackar för mig och tackar till er som har tittat. Så ses vi om en vecka. Hej då! Adjö. Hej då.